kommer. Nej, men, titta! Här, scouter! Här har vi en flugsvamp. Och flugsvampen, den är väldigt giftig. Man får inte äta flugsvampen. Förstått? Ja. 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 Okej, då fortsätter vi. Flugsvampen, nej, nej, inte ta flugsvampen. Oh, jamen, jamen. Titta! Scouter, det är någon som behöver vår hjälp. Är vi redo? Alltid redo! En, två, en, två, en, scouter, då kör vi! Och en! En, två, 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 en,